En viktig sak i det, om jag får flika in, ja. det är just att se till att prissättningen blir bättre, för då kommer ju väldigt mycket naturligt. Om det kostar att släppa ut så kommer det också driva på företagen att hitta bättre metoder som sänker utsläppen under produktionen men också under hela kretsloppet. Och det i sin tur gör ju att jag som konsument kan också konsumera med mer trygghet. För Det är väldigt svårt när man står där i affären att veta vad som är mest hållbart idag. Jag tror att Vi är många som känner ibland att vi står som en ko mellan hötapparna. Vi, vi vet inte riktigt. Är det, här smart? är det här smart? Vi ska göra det lättare.